talman, som också är väldigt, väldigt trevligt att hon är här. Innan jag presenterar henne så ska jag passa på att presentera mina medmusiker ikväll på bas, Martin Höper. Och vi jobbar nästa Sebastian Ågren. Och nu, kvällens gäst, kvällens artist, Christina Gustafsson. Tack så mycket. Väldigt trevligt att vara här. Med den här fantastiska trion som ni kommer få höra mer av under kvällen här. Och vi fortsätter med en låt som jag har skrivit och som också är titelspåret på den senaste skivan jag har gjort. Det är ett tag sedan nu, men den heter The Law of the Lady och det handlar om att jag i slutändan faktiskt, trots en mycket ödmjuk stil, bestämmer. Thank you.